VM-final. Ja, då är vi här då. Shit, vilken himla dag. Riktigt crispy. Lite kallare än vanligt. Inte så mycket vind. Hur har du laddat upp? Ja, spela tv-spel typ. Kolla på film. Ja, liksom Bob Marley. Perfekt uppladdning. I shot the sheriff. Ja. Ska du göra det? Nej. Low carb och high energy. High energy. Herms! Yo! Let's go! Let's go! Eller paja typ. Va? Nu kör vi. Yeah, that's the thing. I want to go feel the course. Yeah. Rocky, cue the music. I don't have music, sorry. Va? Eller va? Rocky, kan du inte ihåg Rocky-låten? Kan du ihåg Rocky-låten? Eye of the Tiger. Dun, dun, dun. Säg igen. Dun, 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 dun. Det var tufft! Ja, menar du Oliver? Ja. Han gjorde allt han skulle utom 18 på sista, men det kanske var smart. Inget att klaga på om du i det där åker. 3 poäng ifrån podium. Micken på. Oliver, VM-final. Vad har vi lärt oss? Ja, jag vet inte riktigt att det kan skifta i förhållande mellan åken. Man ska landa första åket, men... Ah. Okej. Okay. Va? Okej! Okay. Ja, är du nöjd över dagen Jesper? Nej, inte supernöjd alltså. Men alltså det var små misstag i alla åker egentligen. Så hade man haft tur hade kanske man landat där perfekta åker. Men sen var det tuffa förhållanden där mot slutet så det är svårt. Det är svårt. Hur kändes det för dig idag då? Alltså där, helt okej på träningen. Jag gjorde typ mina tricks och sen hade det lite svårt att sätta ihop dem tillsammans bara. Men ja. Kommer flera gånger. Exakt, det är ju Big Air som är om bara några dagar. Hur är upplägget inför det då? Vi får se, jag vet inte riktigt. Kanske den 18 om inte lite mer då? Ja, jo, kanske det. Det vill jag gärna se. Vad är du för upplägg inför Big Air då? Förhoppningsvis blir det att prova ett nytt trick som man har tränat på airbaggen. Då checkar vi ut från slopestylen så ses vi i Big Airen.